Ärade jury, ärade åhörare. Jag heter Katarina Alanko, jag är psykolog och forskar kring skolfrånvarofrågor. Och mitt namn är Kitty Lindén och jag jobbar som regional projektkoordinator i Jakobstadsregionen inom bildningen. Och jag heter Patrik Söderberg, jag är universitetslektor i utvecklingspsykologi med särskilt intresse för ungas välmående i skolkontext. Samma sak. Tack. All right. Vår målgrupp är alltså barn och unga med oroväckande skolfrånvaro. Ni ser statistik över närvaro i Finland bland grundskoleelever idag. Och som vi ser så är majoriteten av eleverna på plats mer än 90% av tiden. Men de som är på plats mindre än 80% eller mindre än 50%, så de uppgår totalt till närmare 40 000 elever i Finland. Och det motsvarar ungefär 7% av eleverna. Det är vår målgrupp. Vår vision är att det ska finnas en kompetens inom välfärdsområdena att hjälpa och möta de här familjerna som tampas med den här problematiken. Vi vill att det ska finnas ett smidigt samarbete mellan välfärdsområde och bildningen. Och framförallt vill vi att barn, unga och familjer inte ska bli ensamma med den här problematiken utan att de ska få hjälp och stöd i den. Vår lösning går ut på 3 steg. Det första steget är att vi erbjuder en interventionsmetod till välfärdsområdena. Back to school är KBT-baserat och det bygger på evidensbaserade metoder. Under den här 3-åriga projektperioden så erbjuder vi utbildning och handledning i den här metoden. Och vårt andra steg är en roadmap för att hjälpa välfärdsområdena att ta i bruk back to school-programmet. Och våra samarbetskommuner i pilotstadiet är Jakobstadsregionens 5 kommuner. Det är en region som redan har ett väletablerat samarbete från tidigare. Och tillsammans med Österbottens välfärdsområde i Jakobstadsregionen bygger vi upp strukturer för samarbete mellan bildningen och välfärdsområde. Vår roadmap blir då, på basen av erfarenheterna från Jakobstadsregionen, en vägledning för andra välfärdsområden att ta i bruk back to school-programmet. Vår roadmap ger svar på vad tar i beaktande innan back to school-programmet tas i bruk, vilka resurser krävs det, vem är den lämpliga målgruppen att delta i utbildningen och innan uppstarten när, hur och vem gör vad. Och erfarenheterna av det praktiska arbetet tillsammans med barnen och unga. På basen av vår utvärdering blir vår roadmap då knowing what works and what doesn't work. Och vårt tredje steg så handlar om att vi vill motverka stigmatisering kring det här temat. Vi samlar röster och erfarenheter och sprider de här rösterna från familjer som har varit med om skolfrånvaro eller de har tampats med den här problematiken. Vi frågar dem om vad det liksom, vad var de här första tecknen på att någonting inte står rätt till, hur ser vardagen ut, men också vad är det som har varit till hjälp eller vad är det som har gjort att man har kunnat gå vidare. Vi planerar och diskuterar med samarbetspartner inom tredje sektorn som varit väldigt positivt inställda till att inte bara hjälpa oss att sprida den här informationen och skapa dialog mellan hem och skolor, utan också att upprätthålla stödnätverk och stödgrupper som baseras på kamratstöd, där familjer som har att göra med skolfrånvaro kan hitta en gemenskap eller ha möjlighet att dela sina erfarenheter. Det här är vårt projekt. Det är ambitiöst och välgrundat. Vi vet att skolfrånvaro är ett komplext problem. Det finns inga enkla lösningar. Vi tror att vårt projekt är steg i rätt riktning. Tack.